i kronan på det brittiska imperium som aldrig såg solen gå ner. I Norrland Havaviet, vi ett Indien, sa Axel Oxenstierna. Och vad kan han möjligen ha menat med det? Det här skedde under stormaktstiden. Det är någonting som satte en enorm prägel på hela planeten. Skulle det komma att visa sig. Och eh, idag är det den 26. I tredje. 2021. Och då, kära vänner, är det dags för Fredagsmys! Ja, det är en otrolig utveckling vi ser framför oss. Och det Axel Oxenstierna en gång gjorde inkluderade alltså inte främst kontrollen över träd, stenar och vattendrag. Nej, det var aldrig någon risk att de tre företeelserna skulle resa sig upp och ta sig för någonting som inte gynnade den styrande makten i Stockholm. Det vill säga den av Axel Oxenstierna så förtjänstfullt införda Stockholmsbyråkratin. Som vanligt så inleder vi med ett stort tack för allt ert benägna bistånd. Ni är fantastiska. Föreläsningarna går jättebra. Fortsätt gärna att dela dem. Se till att era vänner sätter sig in i de här grundläggande betingelserna som beskrivs i det här. Och det är ju fantastiskt när vi börjar få sådana siffror på dem. Det är naturligtvis kan man ju tycka lite mindre fantastiskt med att ja, den övriga statistiken visar som den gör. Men det får vi nog räkna med är en del av spelet i det här. Och i verkligheten så är det nog mest så att det är kosmetika för att upprätthålla skenet av den verksamhet som vi motarbetar. Och eh, ja, det är som sagt, någon har tänkt här, helt enkelt. Det är fantastiskt mycket tillströmning på föreläsningarna. <laughs> det syns knappt i siffrorna i övrigt, så det är lite sådär, ja vad ska vi säga, motsägelsefullt kanske. Stort tack för att ni gör det ni gör, att ni följer kanalen och ber era vänner fördjupa er. Stort tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni följer telegramtjänsten. Det här med att Norrland är ett svenskt Indien. Det var ju så i det verkliga Indien då att man från engelsk sida såg till att förändra den eller de kulturella betingelserna rätt så rejält för att få indierna lätt, mer lätthanterliga, så kan vi säga. Och det var naturligt och undring som gällde i det och att så att säga avkulturalisera den här landytan gav ju naturligtvis en viss rotlöshet. Och det var som sagt inte stock och sten och så som skulle bromsas här i Sverige och det gällde alltså att få befolkningen medgörlig, lätt att kontrollera. Det var själva problemet eller ja, frågeställningen man stod inför då. Och det här kom att sätta en enorm prägel då, inte minst på Norrlandsregionen. Man kan säga så här att om man tog bort allting som Norrlandsregionen producerar för svenskt vidkommande och tog bort det helt. Vi säger att vi skär av landet vid Dalälven. Helt enkelt. Då skulle det inte bli så bra söder om Dalälven. Det är alldeles jävla säkert. Så. Och det här har man varit noga med. Hur man har byggt upp det här systemet och hur det här har så att säga anspråktagits på olika sätt. Och mycket av det här håller på att riktas upp nu. Och det kan man inte göra så att säga helt öppet om man uttrycker det som så, därför att precis som i det verkliga Indien och engelsmännen så har det ju under ganska lång tid vuxit fram en kultur i det här. Och den kulturen, det är den kulturen som människor lever och verkar i. Och den kulturen är, som de flesta börjar kunna se nu, inte så särskilt lyckad för några utom några väldigt få som dessutom blir allt färre och allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det här är ju någonting som inte är sådär jättelätt att greppa om man är historielös. Det här är någonting som genom Axel Oxenstiernas försorg implementerades då i den här Stockholmsbyråkratin som sedan förmedlades ut över Europa under stormaktstiden och naturligtvis satte sin klara prägel på till exempel USAs första stat, Delaware, eller The New Sweden som man säger. Det är en massa saker att hålla reda på. Det är viktigt att förstå vad man har varit för att kunna orientera sig i förhållande till vad man bedömer sig vara vid tillfället och utifrån detta kunna dra slutsatser om vad egentligen är det här på väg någonstans. Vilka syften har verkat egentligen? Vad har de velat för någonting när de har gjort det här? Och ja, det här kopplar vi på då mera i modern tid sen. Och eh, vi kommer fram till då framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet i så att säga den här ja, föreläsningsserien, då kan vi väl kalla det för då. Och den är inte färdig än, utan det kommer mera, som man så vackert säger, i populärsammanhang. Det är massor, massor, massor som händer runt hela jorden och det händer i en allt mer rasande takt. och Det kan vara svårt att hänga med lite grann, eller mycket ska vi säga. Utan man missar ofta saker nu här. och Vi får väl ta och koncentrera oss lite mer på hemmaplan eftersom vi har den fördelen att vi så att säga har den övergripande bilden så här då. då. Lite mer än vad andra har utifrån att vi har varit kärna i det här under väldigt, väldigt lång tid alltså. Och eh, särskilt då efter den tiden att den moderna telekominfrastrukturen och telefonerna dök upp som maktfaktor i informationshanteringen och det moderna kriget växte fram och ja, underrättelsetjänstkollektiv och så vidare. Det här är öppna uppgifter faktiskt, det är bara att lägga ihop och det går mycket lättare nu för tiden med internet och med överskådligheten. Då är det inte så mycket kvar att snacka om egentligen. Och jag vill gärna slå ett slag för en film faktiskt. Sådär, en populär film Där man har gjort en variant och försökt vända på... Man har gjort en morot, fast vänt på moroten. Då. Det är den här trilogin med... Ja, flickan med drak Det finns en massa intressanta sensmoraler i den filmen, eller de här, den här filmserien då. Och Det kan vara värt att tänka på. Och ja, Hur gjorde man då för att man skulle kontrollera den svenska befolkningen och kunna utöva påtryckningar? Man kan väl säga så här att eh, svensk moral är någonting som förmodligen i grund och botten och sen gammalt är någonting som omvärlden har en mycket speciell syn på. Så vi kan väl säga det här med humanitär stormakt och de här grejerna, att man väljer att torgföra det på så vis från etablissemangets sida eller från den djupa statens sida. Det har både sina randiga, rutiga, fram och baklängesvända och ut och invända skäl, helt enkelt. Det är med det är mycket, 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 mycket tvärtom i den meningen. Och vi tar väl varvet runt planeten och syr ihop det här lite grann. Och vi kan väl börja med USA och det inrikespolitiska läget där den här underlivsporslinske Delawarean kandidaten, musvasken, han, ja, han är ju president då. Eller vad han nu är. Och det där är ju någonting som håller på att spåra ur fullkomligt. Det är ju inte så många republikaner som gillar honom naturligtvis. Men vad som är etter värre då för den djupa staten, det är allt färre demokrater som ser det här som någon särskilt lyckad tillställning. Och det kan man ju säga är lite speciellt. Det var ju nu allting skulle bli så bra. Nu blev det mellertid inte så eller på så vis utan nu blir det någonting annat och de flesta som har följt med i det här under en längre tid ser att det tycks rulla allt mer i en viss given riktning utan att för den skulle dra några liknelser till Volvo-bilar Men det kan vi dra senare. Och i USA är det tävling mellan delstaterna då för att rätta upp det här totalt havererade valet. Och Ja, det var ändå naturligtvis helt nödvändigt att genomföra det här valet precis på det sätt som har skett för att, så att säga, exponera hela den institutionaliserade korruption som genomsyrar den amerikanska statsapparaten. Det här är någonting som inte låter, låter sig göras riktigt lika enkelt i det här landet beroende på att Ja, det är många år som har gått sedan Axels dagar och, och ja, vad ska vi säga. Det har satt sina spår helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga. Vi vet ju nu till exempel att eh, vi kan inte lita riktigt på, på de etablerade medierna och nu sitter ju faktiskt Kent Werner i soffan hos självaste Malou. <laughs> ja <laughs> Ja, och man kan väl inte riktigt tro på att i det här utvecklingsläget när man då har i Georgia bestämt att ja, nu ska det minsann räknas de här rösterna och de ska sig igenom, om det så är ner till molekylnivå i pappret alltså. Och det kommer ju naturligtvis bli en given succé och då kan man väl säga att det är knappt så att hela tv 4 redaktionerna har missat den detaljen. Så när Kent Werner sitter och pratar om sin bok då, där jag omnämns då som konspirationismens härförare eller sån här liknande smickrande epitet och ja, allt vad han drar till med. Ja, då minsann, så vet man att stacklet är påtaget. Det gör man inte frivilligt det här. Det kommer aldrig att fungera. Ni som följer det här, kommer ju naturligtvis bara liksom ruska på huvudet och tänka sig, hur fan kan man vara så dum? Så att man tror att man ska få ner den här katten i säcken. Han har ju redan ätit upp hur mycket som helst av om omgivningen som är trovärdighetsskapande och har ju vuxit till att bli någonting som inte går ner i den gamla påsen i alla fall. Det är helt säkert att man kan räkna ut det. Och det är i sin tur, ja, vad säger det för någonting egentligen? Man gör det i alla fall. Man kan ju dels säga då att ja, men man har ingen tanke. Inget annat val, det är det, är det man har liksom att gå på. Men ja, faktiskt, det är nog så att omvärlden tycker att det här obetydliga, obetydliga, lilla exportberoende landet som är en humanitär stormakt faktiskt synes ha påverkan på en väldig massa avgörande områden. Det är nog inte så att alla underrättelsetjänster har varit så korrumperade som till exempel det svenska underrättelsetjänstkollektivet har varit. Det har funnits människor med en bättre andlig resning och moralisk spänst i andra länder och det i sin tur är naturligtvis Helt följdriktigt, det kan inte bli på något annat sätt. Axel var långt före i de här sammanhangen. Sen kan vi dra det här ännu längre bak också, precis som jag har sagt. Det går långt, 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 långt bak det här. Men, men vi tar det i delar, som man säger. Så här. Vi har tidigare då sagt att vi börjar någonstans runt 1900-talets början här. Men vi återkommer till det här med Japan och Kina och så att säga bortre Asien där. Men det är ju samtidigt så att det här är ju någonting som har funnits under väldigt lång tid. Det är bara så och därför sitter du på ett sätt som här som... Det går inte så lätt alltså. Helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Det är klart att det, vi har sagt det hela tiden att det kommer att rulla in här utifrån. Och då gäller det så att säga att vi utgör den bromskudde som den verklighetsanpassning som kräver, eller krävs. Ja, att det inte blir liksom en katastrof helt och hållet. Vi alla fattar ändå att det är klart att det är många människor som kommer tycka att det här är helt... alltså... Ja, och många tappade sugar naturligtvis och svensk uppgivenhet och... Ja, slokande axlar och hängande mun och allt det här vanliga skiten. Och ja, bilden kommer ju naturligtvis. Trygghetssökandet är ju... någonting som är otroligt starkt i det här landet. Och det är ju en grej som vi måste faktiskt ta tag i. Det är bara på det viset. Vi kan inte vara... Vi måste ha nyfikenhet. Vi måste ha fantasi. Vi dör inuti själsligt. Om det är så att vi bara söker gamla känslor till givna beting eller betingelser. Då dör vi som individer och människor. Då blir vi själlösa helt enkelt, beroende på att självet är just ögonblicksbilden av själen över tid. Det är inte så himla svårt faktiskt. Det är alltså många saker i USA. Det kommer att spilla in här. Vi vet att våra medier, de har så att säga propagerat för en världsbild understödd av Kent Werner och Malou von Sivert, till exempel. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl kanske ingen som egentligen tror på allvar att någon av dem besitter en allmänbildning som är av... ja, inte det mer imponerande slaget i alla fall. Det kan man säga så här. Det, det är inte så många som tror att det är sådär jättebra helt enkelt. Och det är redan där så kan man ju tänka sig att om man inte har tillräckliga perspektiv för att göra en bedömning, ja då blir ju också bedömningen otillräcklig. Så, och här tycks det då råda någon form av överflöd av otillräcklighet. Och Därför håller man sig naturligtvis med just den retoriken om vi tar till exempel eh, gamle tidningsprofilen Jan Helin, där var en chefredaktör. Det är naturligtvis just det som man angriper då, alltså konspirationstänkandet för att hålla sig med otillräckliga perspektiv. Och Jag är faktiskt övertygad om att jag om vi ska ta mig som exempel då, eller jag ta det som, eftersom jag får bära skulden för mycket av de här grejerna, så kan vi säga så här, jag är rätt säker på att ingen av dem klarar sig sådär jättebra i en diskussion eller debatt. När det gäller att hålla det, på sak, hålla det till sakliga grunder, det, alltså, det blir smetargument på ett ganska så tidigt stadium i det här, det blir de här, ja vad ska man säga, stigmatiseringsetiketterna kommer komma flaxande ganska snabbt. Och det är ju någonting som vi har visat då, återkommande då hur det här egentligen ser ut. Man, det är ju nästan ingen, alltså många, många, många i det här Sverige, till och med enligt Kent Werner, har ju faktiskt sett det här då hur man, eller ja, jag eller så då, klär av till exempel Björn Söder eller Göran Hägglund eller Ja, eller någon Martin Ågård eller eller A gård heter han kanske. Ja, och så vidare. Och det här är ju bara vad det är. Det är ju ingen som missar det på något vis och ser att det inte är så. Utan, Ja, men vad, vad finns det egentligen som säger att det är på något sätt som de säger då? då? Egentligen i det här? Men de vet ju inte, de kan ju inte liksom någonting om någonting i princip. Och sen har de då sådana här spjutspetsar som det här Åström och så vidare då som tycker att Ryssland är värdelös och så finns det Rysslandskännare eller Kinakännare och sådär en, en expert då. Och här handlar det om att kunna ett antal namn då för det kan inte befolkningen i allmänhet och knappt i synnerhet heller. Det är själva tricket, det är ett marknadsföringstrick helt enkelt. Det är billigt, är vad det är. Det är liksom inte den strategiska analysen, den uteblir ju totalt, Så att säga, de kan ingenting om det moderna krigets komponenter, de förstår inte vikten av informationskontrollen på det viset, alltså hur den här informationskontrollen egentligen sker rent tekniskt då, i form av telekominfrastrukturkontroll och hur de delarna i, i sin tur förhåller sig då till underrättelsetjänstkollektivet och de här grejerna, trots att det finns ju faktiskt böcker skrivna av koryféer från det där gänget då som Wilhelm Agrell och så, som då berättar faktiskt. Det är klart, det är bara tar ta dem ur de böckerna så kan vi konstatera att det, där, det, där, det kan inte stämma. Det är bara så. Det är liksom... De sitter och skarvar. Hej vad det går! Det är inte mer än så. Det är precis som i, liksom presidentvalet i USA, det finns inga bevis. Aha. Och då hade det normala varit då, i det här fallet med det påstådda valfusket, hade ju varit då från Joe Bidens sida eller då president Bidens sida då att för att ena USA så finns det ett enda sätt att komma till rätta med allt det här. Det är att visa på tekniska grunder att här har inte förelegat några oegentligheter i något som helst sammanhang när det gäller rättssäkerheten kring valet. Det är ju inte svårare än så. Det måste ju, han måste ju vara den individ som är mest benägen att räta ut frågetecken till utropstecken för att skapa förtroende för systemets funktion och att ena befolkningen. Men det är han alltså inte och redan där förstår en svensk med medelgod intelligens, som i ett jämförande perspektiv naturligtvis inte är särskilt hög eftersom rätt mycket av ingångsparametrarna eller de känslogrundande värderingarna har hamnat lite på sniskan. Genom då den djupa statens eller Stockholmsbyråkratins försorg, genom en rätt lång tidsperiod. Så det här kommer att rulla in. Och Det där var ju rätt många ord för att uttrycka vad vi har sagt rätt många gånger. Men vad egentligen kan krävas för att väcka den svenska befolkningen? Egentligen? Vad kan det vara? Man kan väl säga så här. Då blir bolånet 50 dyrare. Tyvärr. Så måste man nog börja flagga för att det är plånboken som det måste smälla i. För så länge folk har sin materiella trygghet kvar så kommer de att föredra sin egocentrism före altruism. Det är bara så i det här landet. Som en konsekvens av Axel som är förehavande i folkbildningssammanhang under en fantomålder ungefär. Och det kan man väl säga så här att när bolånen blir 50 procent dyrare, då kommer många tycka att det är en rätt tråkig situation. Och de kommer bli rätt oroliga. Och ja, antingen det behövs eller inte, om det behövs, dras till vägs ände, då må det bli så. Men rent så att säga, tekniskt så kan man ju säga att eh, om man har ett räntekostnadsproblem, vilket det här är vad det handlar om då, så kommer inte en ökning av räntenivån att minska det problemet. Det kommer att förvärra det problemet. Det klarar nästan alla hundvalpar och HBQT-små av att räkna ut. På så vis. Om mm. man dessutom kommer med idén om att återinföra amorteringskrav. Ja, men då har man väl sagt så här då i alla fall. Att Eftersom pengar, betalningsmedlet, består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Då innebär väl det någonstans också att eh, minskar man på de här skulderna, då minskar man på mängden betalningsmedel. Det här är ju inte exakt skitsvårt det heller. Och som Björn Söder så förtjänstfullt politiskt sa, han såg väl inget problem med att man minskade den utliggande mängden betalningsmedel och han såg ingen risk i att det skulle påverka den ekonomiska aktiviteten i landet. Nej. Men nu är det ju som så att eftersom det här är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som är betalningsmedel så skapar ju det tillväxtkrav dessutom. Och att gå åt andra hållet då, det innebär ju så för räntekostnaden har ju så att säga klivit över den punkt där den växer av sig själv, det vill säga gamla skulder betalas med nya skulder. Som också för med sig räntekostnad. Den må vara lägre än vad den var tid, på de tidigare tagna, men det går bara så länge. Det här äter upp sig själv efter den punkten. Och den punkten kallas skuldmätnad och därför får den så att säga inte omnämnas och det är ju lite komiskt då, man fick ju inte prata om Sauron i Sagan om ringen och det är ju som man säger, det är nästan saturation på engelska då, kan man ju uttrycka det som. Och ja, många tycker ju att det är viktigast med sig själv i det här landet och det är naturligtvis tvunget att vara så för att den här strukturen ska kunna bestå. Det är ju liksom lite av fundamentan vi tycker att vi ska sköta oss själva och skita i andra och sen blir vi väldigt förvånade över att samhällsstrukturen som sådan kollapsar. Även om det må vara så att det är på ja, mekaniskt orättfärdiga grunder i förhållande till vad folk tror att det är. Och det är väl lite sådär halvtråkigt att börja ana att det, det kan ju bli så, men det som krävs här nu, för att det ska kunna uppstå en varaktig förändring. Det är inte att, fort, att folk fortsätter att tänka på att det här är det viktigaste i deras liv och deras egen privata ekonomi och de här grejerna. Det kommer inte bli så bra för samhället. Och det är trots allt att de flesta människor upplever på något sätt att ja, det, det är ju liksom ganska viktigt det här med samhället och samhällsstrukturer och kanske lite infrastruktur och sådana grejer. Det, det, det kan vara bra att ha, eller sjukvård och sådana här grejer och, och så vidare. Och då får man inte vara så naiv som man tror liksom att den här mekaniken är någonting som ja, är, är, är ny eller något som aldrig har upptäckts eller och så vidare. Det har funnits jubelår tidigare, det är helt säkert på det viset, av en anledning dessutom. Det var inte den långsiktiga hållbarheten i det ekonomiska systemet, alltså den mekaniska inneboende funktionen, det var inte den som var långsiktigt hållbar som gjorde att man hade jubelår för att det schyssta. Så var det inte. Nej. Men då var ju så att säga tvärkommunikationen så låg så att det folk, människor anpassade sig efter, de blev glada och blev av med de här skulderna och tänkte att då tänker jag på mig då, så skiter jag tänker på barnen. Eller barnbarnen. Och, och då hade man ju det var 50 -år kan man säga då. Eller 7 gånger 7 då. Och det är ju lite sådär käckt kanske. Men idag skulle ju det inte fungera så jättebra kanske. Då. Dels är obligationstiderna, löptiderna, så långa så att alla skulle ju ta höjd för så att säga, nästa skuldavskrivning. För eftersom det är räntekostnaden som är problemet i de här delarna. Det är ju inte så att den här amorteringsfriheten man säger sig vilja frångå nu. Det är ju inte så att räntekostnaden har varit uppe för debatt att människor skulle slippa betala räntan på sina bolån. För det skulle bli ett, steg, alltså ett pedagogiskt steg för mycket. Då skulle ju folk liksom, då skulle hela myten om att bankerna lånar pengarna för att <gör> göra det här då. då. <kör> det är inte ens aktuellt att ta alltså att den lilla del som de möjligen skulle vara tvungna att betala ränta för, och om de inte kunde sköta det genom skuggbanksystemet, så säger säga, inte banksystemet. Då, då kan man ju säga så att, när det inte ens dras dit, då förstår alla att själva det pedagogiska, strategiska spelet här, det går ut på liksom att dölja vad den här inneboende funktionen egentligen är för någonting och vad den för med sig helt ovillkorligt. Det här är mycket, mycket speciellt. Och ja, vi vet att pengar är ju en rätt så viktig grej inom ekonomi faktiskt. Nästan lite bärande. Dock är ju då betalningsinfrastrukturen en rätt så mer central grej. För har man inte den då går, spelar det ju ingen roll liksom. Och ja, där finns det valutor och det finns telekom och det finns kontosystem och så vidare i den här betalningsinfrastrukturen. Och Man kan säga att det är ju en rätt så viktig grej att kontrollera den här betalningsinfrastrukturen. Man kan säga att det är en strategisk ekonomisk förträngning om någonting är det. En annan strategisk ekonomisk förträngning är naturligtvis de geografiska positioner som innebär strategiska förträngningar, alltså för transporter, logistiken. Och då kommer vi in på en liten båt då i de här sammanhangen och mycket är sagt om den här båten och vi lägger väl som vanligt, vi lägger inte så mycket kraft på att diskutera den virologiska aspekten på corona. Vi lägger inte så mycket kraft på att diskutera namnen och så vidare på olika flytetyg som håller på att engagera sig och få loss den här båten eller om de nu gör det eller vad de nu gör ska vi väl säga. Det finns ju naturligtvis som vi har varit ganska noga med att påpeka mer noga än någon annan på, det här, på den här planeten att det här med shipping och rederier det är alltså en ganska så starkt bärande del när det gäller naturresursflöden och och det har varit så under väldigt lång tid. De ostinska kompanierna gick liksom ut på den, gick ut på det temat helt enkelt. Och Det är klart att Suezkanalen, Sävs baklänges alltså, det är en sån förträngning av rang. Och De som inte hade begripit det här med Israel tidigare kanske ska tänka sig i tiden vad egentligen handlade de här krigen 1967 och så vidare. Vad handlade de där om? Vi brukar ju säga, vi tar, kapar ju ner det här lite grann och säger så här, hela tillkomsten av den här företeelsen Israel på det palestinska mandat, eller före detta palestinska, det brittiska mandat i Palestina då. Det, det var ju liksom någonting som var planerat för att sköta då begränsningen eller kontrollen av strategiska naturresursflöden upp från den afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsträckningen. Och det här är ju rätt intressant faktiskt, för de här krigen, de handlar ju just om Suezkanalen av någon konstig anledning. Det verkar ha varit intressant redan då, för då, vad ska vi säga, hugare, pretendenter i Globalist sammanhang att komma i besittning av den där. Det får man ju säga är ju liksom rätt så viktigt. Där kan man ju ta tull och att Stockholms Stockholmsbyråkratins formatering innebär att man döper staden Stockholms alla infarter till tullar. Det är bara precis vad det är i de här sammanhangen. Det är samma andas barn. Så, och sen gick man ju som sagt under jorden i det här efter stormaktstiden. Det var ju då man så säga, då kröp man ner, då fanns man redan inom väggarna överallt. Så. Sen vart det så himla bra då, då, för alla andra. Och ja, det är roligt att se att man har från amerikansk sida har då den här utrikesministern Blinken på scenen. Han gör ju ett hästjobb alltså. Han får ju sådana här gamla Fina lirare som John Bolton som kommer sitt kollegiblock under armen och de hemliga anteckningarna utåt så ingen ska se dem. Och så vidare. Den här käre Blinken alltså. Ja, vad ska vi säga? Han... Ja, vad ska vi säga egentligen? Det är... Han vet inte vad han gör helt enkelt. Det kan vara så. Han är inte alls medveten om de här grejerna som jag pratar om här. Utan han, han sitter bara och gissar. Men han säger så här i alla fall. Eh, ja, han anklagar ju Ryssland då för desinformation och eh, för att eh, erodera sönder förtroendet för vaccinen. Då. Det har ju blivit en handelskrigsfråga det med vaccinen. och Det är naturligtvis ingen slump. Den här ja, covidiotin är ju så att säga kapad och kontrollerad. och eh, Frågan är hur mycket det här egentligen har varit något annat någonsin. Men det kan vi kanske lämna därhen och det är ju ingenting vi behöver fördjupa oss i på det viset eftersom nu är vi i alla fall där vi är och vi får nog utgå ifrån att det var meningen att det skulle bli just så här. Och det är ju liksom inte så mycket som tyder på något annat så vi får ändå gissa lite på det helt enkelt. Han säger så här i alla fall Blinken angående de här desinformationsinsatserna. De här insatserna inkluderar alltså användning av desinformationskampanjer och att institutionalisera korruption för att främja misstro mot våra demokratier och cyberattacker som riktar sig mot vår kritiska infrastruktur och i materiell egendom. Från Kinas uppenbara tvång, ekonomiska tvång av Australien, till Rysslands användning av desinformation för att urholka förtroendet för val och i säkra vacciner, säger Blinken. Ja, antingen är det ju så här att vi har totalt missuppfattat allting. Är tämligen obildade. Kan inte så mycket om någonting. Eller lite foliehattar och, och i princip kompletta idioter. Och resten av befolkningen, den är så att säga väl bildad. Och har en större kunskap i den geopolitiska utvecklingen och faktiskt känner till en massa saker om den historiska utvecklingen ur en rad olika perspektiv och därför kan göra sin korstablering av sekvenserna ur de här olika perspektiv som de känner till. Och det gör de bättre än vad vi gör alltså. Eller så är det inte så, vilket det nu kan vara. Men det får ju en var bedöma själv. Det går tungt för trollen nu kan vi säga för övrigt. De verkar inte lika glada och ja, spirituella som de alltid har varit. Nu är det mera vulgärt. Mera så kanske ja. Och eh, som av en händelse så är det ju några till som följer på det här som vi anförde till exempel Kina, Ryssland, Turkiet. Iran och så... Ja, för tidigare också då den amerikanska presidenten, presidenten Donald Trump. Det är ju de, Där vet jag i alla fall att det är ju komplett idioti som råder i alla de, ja naturligtvis, Nordkorea och så vidare. Det, här. det är ju så. Men den här fina västerländska där, den är ju fan... Ja, det är hyfsat uppenbart vad det här är för någonting nu. Hur som helst, att dumpa dollarn, det skulle... ja var någonting tycker då kineser, ryssar, turkar och iranier och skapar en ny internationell valuta. Det kan ju mycket väl vara något, den kan till och med vara elektronisk och den kan administreras, handeln, genom kvantumdatorer i sådana här clearinghouses. Det behöver ju inte vara den här gamla varianten som fanns under andra världskriget och det här fungerade med bilaterala avtal mellan länder och så att säga där man hade en clearingfunktion, ett clearinghouse, som skötte det här då. Det här gör ju en kvantumdator rätt mycket mer effektivt än vad som var möjligt på den tiden. Så vitt vi känner till. Nu var det ju emellertid så att de som satt i de här, ja till exempel eh, ordförande för tyska naturle naturleveranskommittén då efter första världskriget och fram till andra världskriget, det var ju en svensk då då, och det tror jag ni har vet vem det var. Han hette Marcus Laurentius Wallenberg. Och Ja, och så vidare. Och lustigt nog så är det ju samma intressen som har varit i farten fram till nu och som nu befinner sig i vad man kan kalla för svårtider. Och det är väl kanske inte världens mest häpnadsväckande grej längre. Men för många är det fortfarande svårt att begripa hur det kan vara så här. Varför har ingen sagt någonting och så vidare? Nej, därför att det finns lite till att ta i bakifrån så att säga. Den själsliga dispositionen i den svenska befolkningen är Faktiskt. Lite eljest. För att använda ett gammalt ord. Och i det här, när det gäller ord, så är det som vanligt ordstyrd tankar och svensk språkvård har funnits länge. Jag känner inte till alla jordens länder naturligtvis. Jag känner till några. Jag vet att propaganda har funnits i många länder och där har funnits propaganda, där har man också insett vikten av språket och framförallt språkvården. Som liten kanske man tyckte då att när man ja, uttryckte sig lite ja, vulgärt, då kan vi säga. Och, och det kan man ju liksom sätta en viss ära i att det är inte så bra att uttrycka sig vulgärt så. Utan det är bättre att vara lite återhållsam och lite mindre så att säga, känslostyrd så, utan tänka efter lite. Så, så att, när fick man ju höra då att vårda ditt språk? Det, det, det är ju liksom en sån grej och, och det är ju någonting som man faktiskt skulle kunna tänka på hela tiden. Att öka precisionen i sitt uttryck för att ge en högre precision i vad man försöker beskriva. Så, det behöver ju inte vara fel. Det kan ju till och med nästan alltid ligga en Ja, kanske inte betydlig men i alla fall inte helt obetydlig fördel i att formulera sig på så vis. Och det är givetvis viktigt alltså. Och sen har vi det här med vokaler och konsonanter igen alltså. Och vikten av det här är ju inte så riktigt så obetydlig som folk tror. Och jag stod i valet och kvalet mellan att påstå att det var fyra, eller fyra vokaler. Men gjorde jag inte det, men jag fick in två i alla fall. Jag fick till sju till, från 7 till 9 nu då. I alla fall. Och det räcker med att googla vokal på Google till och med, som inte är världens mest tillförlitliga organ i den delen. Men några i alla fall kom ihåg att det här är ju inte sådär riktigt... Och sen har det då med, så att säga, toner och så vidare att göra och hela språkuppbyggnaden är alltså lite mer komplicerad än vad folk i allmänhet väljer att försöka analysera. Och Man skulle nästan kunna säga att det finns såna här magiska <skratt> ...okulta. <skratt> för de inte syns alltså, de är inte okulära, de är osynliga. Ja, Men jag vet inte om osynligheten kanske har med förståelse med att göra. Den, man förstår man någonting så eller rättare sagt, så här, bara för att man inte förstår det så kan det ju finnas... Det är ju nästan alla håller med om det här i alla fall. Så här, att, eh, förstår du hur en biltelefon idag fungerar med all programvara och allting? De flesta svarar nej. Ja, ja, så men fungerar biltelefonen i alla fall? Ja, men det gör ju det. Så... Ja. Man, den egna förståelsen kanske inte är all förståelse som finns. Eller all möjlig förståelse som finns. Och det, i det här ligger ju då liksom en viss en viss kravprofil skulle vi kunna säga då. Att man kanske ska försöka förstå lite till. Va? Det, det behöver ju inte nödvändigtvis vara till nackdel för en själv alltså. skit dig själv och skit i andra. Det blir lite av det omvända då helt enkelt. Och det här kan ju vara så att någon jävla räknat ut det alltså. Vem skulle vara så gemen? Eller som någon kanske sa någon gång så här att det är bara en svensk unge som kan vara så gemen så han ritar sträck på en karta för att dela in länder. Mm. Och vi tänker inte alls på västfaliska freden och eh, nationalstatens uppkomst i det. Nej. Ja, ja, det är som sagt så det är och eh, det finns en tanke bakom det här. Och det har det funnits länge. Och det står vi inför konsekvenserna av just nu. De slutliga effekterna. Det är Svenskt, bortom... Ja, vad fan ska man säga? Alice ba, deltog naken i EU-möte. Ja, men ungefär så. Det är väl ungefär så. När eh, den här containerkärran, eller containerfartyget, går på grund och spärrar av då. Ett av de, eller en av de mest avgörande strategiska förträngningarna för världshandeln. Då tappar Alice Bo. bh av förvåning. På ett EU-möte. Vad fan ska man säga? Och vad den svenska befolkningen sätter koncentrationen på. Vad kan det vara? Ja, det är, klart de är, det är klart de är intresserade av djupgåendet på, på båten alltså. Det är självklart. Och, och, hur bred är en sån här båt egentligen? Är det trångt att köra den där? Och, och hur, liksom, kan de inte vända och backa? Och Hur, hur fungerar det där egentligen? Nej, nej, det är inte det de tittar på. Nej, nej. nej det är det inte. Utan Alice Båth tappar behån. Vem vet, de kanske tappar trosorna också. Finns det att titta på någonstans? Finns det ingen sajt? Ja, det är för gulligt helt enkelt. Det är fantastiskt. Man... Eh, ja, ty, ty, ja, tyvärr. Och, men man kan hoppa så här också. I de sammanhangen kan man ju säga så här. Det skulle kunna finnas en poäng i det där. Det kan visa att eh, de här, ja, så där, Internet of Things då, då Det är, ja, någonting som är intressant alltså. Och det kanske är någonting som kommer att komma upp här vad det lider. För uppenbarligen är det ju som så att myndigheter ägnar sig åt övervakning på ett sätt som inte är vad folk tror. Det är ju såklart så. Det har ju till och med de svenska myndigheterna konstaterat och vi hörde ju då advokaten Olsson i förra klippet som vi beskrev då att han tyckte att det här var väl kanske inte sådär jävla snyggt med den här massinsamlingen alltså. Det var ju faktiskt inte en siffra rätt där. Det där var helt enkelt olagligt och därmed gäller inte det där som bevisning i något som helst sammanhang. Alltså. Och ja, möjligen är det så att det finns en, ja, ja, finns en poäng att göra i att det går att styra det här också. Och eh, Nu vet inte jag om Alice var släppen ja, eller så dålig resor i trosorna bara för så. Men eh, ja, det ligger ju i tiden som det gör helt enkelt. Och, perspektiven är parallella. Det är uppenbart att befolkningen kommer att springa på den boll de finner mest intressant och det är någonting som i sin tur beror på hur befolkningen har formaterats över tid. Och nu för tiden kan alltså datorerna räkna ut vilka preferenskartor, alltså vilka känslor, och värderingar som individer har, Därför kan, men de kan aldrig så att säga, räkna ut vilken upplevd känsla, de kan uppleva, eller så att säga, räkna ut en förväntad reaktion sådär. Så är det också. Men därför är det extra viktigt om man ska sådär, min eller minska alltså den möjliga påverkan i det här som den djupa staten har. Så är det alltså än mer viktigt att man vårdar sitt språk i de här sammanhangen. Det vill säga inte uttrycker sig i affekt så himla mycket. Då börjar det lysa röda lampor på här. Nu tänker den där människan sådär och så vidare. Och ja, Vi får ju naturligtvis precis som alla andra räkna med att vi är avlyssnade i realtid och så vidare. Och det är ju ännu mer viktigt då att, så att säga, man säljer inte riktigt ut. Även om man så att säga indirekt säljer. Man kan ju hålla på som jag gör att alltid prata omvänt. Då. Det är alltid sarkasmer och spydigheter och syrligheter och så vidare. Och, så där. och ja, det blir, liksom, det blir knöligare för den som ska försöka mäta in det här och därför blir det också någonting som inte heller är, eller som skapar någonting som inte heller är lika mottagligt. Det här opinionsbildningsklimatet som vi skapar här, det är inte lika mottagligt för den med, alltså den gängse mediala påverkan som man ägnar sig åt. Därför blir det här ännu mer löjligt när jag säger liksom att hon har ganska slapp resår i, i BH och trosorna, verkar det som. Alltså, eller motsvarande då, när hon försöker köra. Men det blir lite mer accentuerat att det faktiskt är så. Och, och därför är det viktigt det här med att vi vårdar språket och vi försöker hela tiden att få med oss andra att göra detsamma. Det är ju lite sådär. Viktigt helt enkelt. Ja, och eh, i USA, vi hoppar tillbaka lite och så har advokaten Sidney Powell gjort, gör försök att få bort de här stämningarna, skriver man då, från Dominion. Det är inte riktigt sant utan det hon håller på med det är så att säga processrättslig strategi. Hon vet att det gäller att skapa ett så effektivt flöde som möjligt i processerna i förhållande till vad hon söker för mål eller har för målsättning. Och Det innebär naturligtvis att då kan man flytta de här stämningarna, söka att de läggs i instanser där hon vinner en fördel. Alltså, det är inte själva den sakliga grunden i casen, det är inte det som är själva poängen här, utan det här är lite grann var ska de här köras och när finns det möjlighet till överprövning? Finns det, så att säga, den rättsliga grunden får man nog se för vad den är och den är naturligtvis någonting som hon inte har glömt att hantera i de här sammanhangen. Men nu gäller det liksom att lägga processerna så att de hamnar i en rätt ordning i förhållande till hur de ska falla in i totalresultatet. Det är som de små perspektiven som ska bildas större. Då. Det här är Lite komplicerat kanske och inte så jätteintressant för alla, men icke desto mindre viktigt är det ju. Och eh, det kommer att bli bra. Det är många nu som faktiskt förstår att det här håller på att skita sig big time för den djupa staten. Och jag tror väl nästan att eh, ja, många är, står inför ganska stora omvälvande eller så att säga när det gäller de egna värderingsgrunderna och inte minst när det gäller då hur, hur egentligen den här rollen som det här landet har haft eller som Investor har haft globalt. Hur, hur egentligen den ser ut då när det gäller till exempel Kina. Hur stort var det här egentligen? och, och ja det finns såna här gamla äh, figurer, vi har gjort några sådana här där försök, då, det ska vi inte sticka under stol med. Och, och, ja, det, det med jag, jag brukar ju hålla mig till det, det mest jag var när jag trodde att det gick och, och, och räckte med att prata om Ivar Kriger så skulle många förstå det här. Och när jag dessutom drog på det här med pengarna, då var det fanns såklart alltså. Då, hände, då skulle det hända liksom. Det var oj, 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 oj. Ja, det var någon som sa, och det var faktiskt, det var inte... Ja, Det var i anslutning till en diskussion med Ingvar Åkesson på den tiden i början på 2000-talet. Då sa man ju det att jag skulle upptäcka att det var jävligt opraktiskt att ligga hundra år före min tid. Jag tyckte ju liksom att... Ja, ni får, ni får väl se liksom vem som kommer i, va, tycka det är opraktiskt och vara vad. Och det ska jag väl ärligt säga att jag hade inte riktigt den uppfattningen att det skulle ta så här lång tid. Det hade jag inte, Utan jag trodde det här skulle gå lite lättare. Jag är ju lat naturligtvis, som alla andra människor så är inte, inte ofärdig på det sättet. Alltså, men, men brinner jävligt hårt för någonting jag är intresserad av och någonting som jag inte tycker om att de göra. Det är jag inte så riktigt lika engagerad i. Jag har svårt att finna engagemanget då faktiskt. Jag, älskar att hitta den större bilden och det blir lite grann av temat för allt det vi gör här. Att inte sköta, bara sköta sig själv och skita i alla andra. För det går ganska snabbt att konstatera då att om jag skiter i alla andra, då är väl det ganska mycket som att jag skiter i hela samhället ändå. Det kan man säga, så den slutsatsen är ju det är inte skit många steg bort så, så det, det ligger ganska nära till hand så att det till det. Så det fanns en Kina-Gunnar hur som helst. Johan-Gunnar Andersson, är även känd som Kina-Gunnar. Han är ja, en av Sveriges genom tiderna mest berömda vetenskapsmän, märkligt nog för, ja, vad ska man säga. Det är ju ingen som har hört talas om honom så, men i alla fall. Det är ju någonting man säger då och det är naturligtvis för att göra klart att det här har ju haft en viss betydelse i något sammanhang. Och Att det har med Kina att göra, det kan man nästan höra på namnet Kina-Gunnar. Så då. och ja, vad ska vi säga? Eh, på basis av omfattande forskning i svenska och kinesiska arkiv sluter nu forskarna se till att Kina-Gunnar även tjänade svenska industriella intressen under stort hemlighetsmakeri. Och med löften om riklig belöning ingick Andersson under överinseende av svenska diplomater en allians med tunga aktörer inom Wallenbergsfären. Och ja, det är ju som det är. Vi, har försökt, vi försökte med det här ja, för ett par år sedan. Det var väl sådär helt enkelt. Det var inte moget. Nu är det moget. Nu är det moget. Men, det, den här, vi har i alla fall kommit närmare den punkten hela tiden. Vi började ganska långt ifrån verkligheten när det här skulle lösa sig. Nu är vi ju faktiskt så att det faktiskt löser sig. Det ser vi runt om oss. Men det var lite längre väg helt enkelt. Men det har det varit värt och det har varit en fantastisk resa och ni är fantastiska. Och er utveckling är värd varenda jävla minut under de här ja, två decennierna drygt. Som håller på med det här. Hur lätt som helst alltså. Det är fantastiskt bra att se. Det betyder någonting och det kommer göra skillnad. Det går aldrig att göra någonting åt för någon annan. Ingen kan göra det åt, eller någonting åt det whatsoever. Nu är det färdigt i den delen. Det här betyder någonting och det är klart. Sen om det så räcker bara till, ja, jag faller död ner här vid bordet eller om det räcker, ja, vad det räcker till. Men ja, det är bra nu. Jag är nöjd så. Det är glädjande. Vi har gjort så gott vi har kunnat och kan vara trygga i det. Och nu fortsätter vi bara göra det vi gör och det här kommer att bli bra, därför. Det är, ja, ja, underlivsporslinet alltså, det blir ju mycket tjat om det där. Det, det kan jag ju faktiskt hålla med om och det där är ju lite som att sparka på den som ligger redan. Det är ju, det för ju inte just så mycket till alltså. Oavsett hur det må vara med då, så säga, det själsliga tillståndet hos den här, ja, president eller presidenten eller vad vi nu väljer att kalla honom för. Det är i alla fall så, som vi har sagt då, att det finns, ju en, det finns alltså en klar poäng med att ha honom kvar så länge som möjligt. Och när det absolut inte går längre, när säga, Demokraterna kommer börja skrika att nu måste han avsättas. Ja, Då får man ta, in, då får man ju ta Kamala Harris naturligtvis. Ja, och då får hon göra samma skitjobb hon också då. För, för det är ju ingen som, liksom, det är inte jättemånga amerikaner nu som tycker det här med Joe Bidens migrationspolitik, det har den en veritabelt succé. Alltså, jävla bra Joe alltså, du är killen helt enkelt. Ja, och, och nu när han sitter och säger att han ska köra... En, alltså, i medierna har ingen liksom missat det och varför är det är synd om man gjorde föreliggande någon form av ja, intryck av att det är viss demens. Då, och, och, och då rappar på han på ryggen, och så han, eller ställer ställa frågorna från journalister. Och, Ska du köra för en andra ja, presidentperiod? Liksom. Jajamensan, säger han som inte kommer ihåg namnet medarbetarna medarbetarna. Ja. <laughs> ja, man säger så här att... Är inte det dumt så är det svårt att hitta något som är dumt helt enkelt. Ja, Men det är klart att det vet man ju om. Så är det Så det sker av en anledning, så är det. Och... Eh, ja, häromdagen fick de ju be hela presskåren lämna tillställningen då och sen höll då ett tal efteråt igår. Och det blev väl sådär, men det vart väl lite bättre och det kan man väl tänka sig sådär att Ja, med avseende på, och det talar väl lite för att han är lite rackig, helt enkelt. Det är liksom, ja, synapsodendriter är liksom kanske inte borde vara eller vad det borde vara då. då. Så kan man ju säga. För då, ja, man, man undrar väl då när man liksom, vem ska jag lämna över till? Sen är han helt väck liksom och sen så, ja. Bryter de då, så skickar de ut journalisterna. Och det blir världens så såklart. Och det där blev väl för mycket. Det är ju naturligtvis att gå och inte att skicka provballonger hur mycket som helst eller för att mäta då liksom, Hur ser då det allmänna opinionsbildningsklimatet ut i det här? Det här måste ju spelas liksom hela tiden. Och ja, hur rack är han egentligen då? Det är... Så inte så lätt att... Men att det spelas, det är helt säkert. Det är helt säkert. Men nu gick det väl ganska bra då, då i går och i någon mån så kan man väl säga så har de haft användning någon gång för att ha en stand-in som inte är riktigt lika... Ja, trasig själsligt. Så ja, då är det väl nu då då, kan man tänka sig. Och ja... Secretary Blinken, alltså utrikesminister Blinken, han pratar om eh, att det måste sättas hårt mot hårt med Ryssland. Alltså, jävlar i mig, alltså det är frågan om vi inte ska köra en invasion, helt enkelt. Och naturligtvis den amerikanska folk, befolkningen, alltså demokraterna också, de kommer att älska det här. Ja, man ska ju ändå tänka att demokraterna då har ju då torgfört sig som då, då peace, love and understanding. Movement alltså, LB, GUT, URLM och så vidare där. Och nu helt plötsligt, nu när allt ska bli så jävla bra, då håller den där på som man gör. <laughs> och, och det är väl kanske lite faran med det här också, om vi säger så här att eh, om nu vi leker med tanken att eh, New Sweden har haft någon inverkan på amerikansk politik eller så att säga, de intressena bakom New Sweden här, har haft någon nuvarande New Sweden då, har haft någon möjlig påverkan i det här så ja, kan ju till och med vara svensk då. då. Och, med House of Sweden och såna här grejer. Och då, då kan man väl tänka att det kunde kanske tänkas bli lite som... I Sverige kommer det ju med ganska stor säkerhet att bli så här, att det är ju som, blir som en ketchupflaska helt enkelt. När det här släpper här, ja, då kommer ju folk, den här breda massan kommer ju byta åsikt, men den kommer ju inte fatta varför den byter åsikt. och Då uppstår ju naturligtvis en helt otrolig frustration. Den byter alltså åsikt för att andra människor som de tror fattar någonting, byter åsikt. Men de fattar inte själva varför de byter åsikt. Och det kan ju bli lite farligt alltså, när det blir på det viset. Då är det ju lätt att någon klåfingrig jävel tycker att Men, det här kan jag dra nytta av. <laughs> det kan man säga. Därför gäller det ju att säga att torgföra det större perspektivet hela, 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 hela tiden. I det, här. det är viktigt alltså. Det kommer inte bli skitbra när så att säga, en bra skock med demokrater helt plötsligt kommer på att det här jävla krigshetsandet mot Ryssland, det kommer bli en katastrof. Och Att få Joe Biden att plana ut det här så att det inte blir värsta dammen brister i historien. Det verkar vara en grannlaga uppgift. Men som sagt, han behöver nog finnas i flera upplagor för att hantera det gissar jag. Och varav en av upplagorna i vårt fall inte kommer klara några större psykologiska tester. Det verkar klart. Och ja, när SVTs expert förmedlar att det där med att betala återlån inte är så viktigt ändå, ja då vet vi ju det. Och som sagt, det här med att minska penningmängden är vad det är i förhållande till den ekonomiska aktiviteten i ekonomin. Det vet vi också. Och eh, Jaha, och det här talet var väl då, så att säga, någonting som såg ut att rikta upp förtroendet en smula. Och Det var väl kanske inte så svårt. Det var väl bara låta bli och, och vara uppenbart klumpig, fumlig och så vidare. Men det är som sagt, vi får nog bedöma det som, tror i vart fall jag, att det här är en balansgång som är svår. alltså. Egentligen, alltså det är, hantera Joe Biden egentligen, det är det lilla problemet. Problemet är ju att bedöma hur den demokratiska väljarskaran reagerar. För risken är ju naturligtvis också då att den djupa staten kommer ju att knuffa över kanten snabbare när den märker att det kommer ändå gå över kanten. Ja, och sen försöka greppa bollen utifrån den, den problemformuleringen att det är kaos. Så är det också. Och ja, det är en balansgång. Alldeles säkert. Här i Sverige har vi ju inte riktigt den situationen och ja, det är ju vad det är. Men som sagt, det har hållits på rätt så länge. Och eh, ja, det är naturligtvis ett jävla liv om Kina nu då. då. Och eh, som sagt, vi ska inte bara prata om Kina-Gunnar idag. Och det är naturligtvis väldigt lustigt så här att det här med Kina och Hennes som Maurits och så att säga arbetskraft. Och den här etableringen i Kina är ju gammal. Och Det är väl inte helt uteslutet att de här, så att säga, strömningarna, de politiska strömningarna i Kina och även de politiserade politiska strömningarna, eller religiösa politiska strömningarna, har spelat en roll i det här kolonialväldesspelet. Ja, det har ju använts förr, om vi säger som så. Om man tittar i statsoffentliga utredningar 1999 20 angående slavarbetskraft och svenska bolag så har man en, ja vad ska man säga, det går inte att hålla sig för skratt alltså. Det, arkiven har ju brunnit alltså. Det är, och de minns inte och det har kommit bort och det är det ena med det andra. Några stycken är tvungna att erkänna för det var för som SKF som hade då monopol på tillverkning och försäljning i hela den ockuperade zonen. Det är ju en sak. alltså. Men det var ju flera företag som var inblandade och naturligtvis inom samma sfär. Då. Och det här var ju då att man använde då slavarbetskraft. Man missade ju liksom inga sådana tillfällen helt enkelt. Och att man skulle ha missat det i Kina där man har funnits så pass mycket längre? Nja, alltså. Det kan vi nog ta och... Ja. Och nu går det inte att hitta Hennes Maurits i Kinas, kinesiska Alibabas handelsplattform. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt eftersom Alibaba är väl det företag, antar jag, som Jack Ma finns i. Och Josef Said han som ändå kommer från Investor, det är väl, är det inte det företaget? Nej? Jo! Jo, det är det ju. Ja, men så är det ju. Ja, och och, och då kan man ju tycka det är lite konstigt, varför har inte de det är kvar då, då? Och ja, det är ju väldigt konstigt då. Och, och när man söker på HM i kartverktyget bidom så får man inte heller några träffar. Det är ju väldigt, och, och man har stängt då en HM, eller hm butik då i Xinjiang-provinsen då och, och krav på ursäkt från företaget att det ska ha spridit rykten och orsakat både regionen och sina skada. Alltså avståndet mellan familjen Persson och familjen Wallberg kan vi se som obetydligt och Karl-Johan Persson har säkert en hel del andra grejer då, som kommer till honom inom en snar framtid angående olika bolag han har varit med i och så vidare så här. Och, Liksom lite olika förvärv av olika saker och så, där. så Det kan bli intressant faktiskt att se. Det, det tycker jag faktiskt det ska bli. och Det är ju inte sådär skitlyckat det där med att ha slavarbetskraft. då, För det här är ju någonting som kommer fram då. och Det här är inte det som kinesiska staten främst vänder sig mot. Att man har då använt av slavarbetskraft. Det har ju på något vis någon form av förankring där. Annars hade det inte kunnat ske. Och, och Där ligger det ju nära till hands att tro att det finns faktiskt en komponent av den djupa staten i Kina, häpnadsväckande nog. Man kan säga att utan den komponenten hade det varit otroligt svårt för Kina att hamna i en situation där ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det kan man säga, det hade ju inte kunnat hända. Om det inte fanns backning ända upp. Ja. Och någonstans i det här bryter, för kinesisk vidkommande vågar jag påstå att brytpunkten ligger i Xi Jinpings lilla manöver med att göra sig själv till chef för PLA, alltså People's Liberation Army. Det tror jag var en så bra grej och han sparkade 300 000 omgående. Allihopa fick inte bara betalt och pension, så kan vi säga. Det var inte bara det som gällde då och Det är naturligtvis 300 000 man, det är en rätt så ja, en rejäl korruptionshärva. Och det var bara armén då, kan vi säga, eller så att säga, försvarsmakten, eller vad man nu ska kalla det för. Det här är någonting som eskalerar naturligtvis och eh, det kommer inte att kunna fortsätta. Det är som sagt Indien är Indien och eh, Kina är Kina. Det här kommer att bli vad det ska bli. Det är i Sverige som vårt rättssystem finns och det är ju en del av det här som har gjort möjligt att man har kunnat korrumpera i andra länder på det sätt som har varit och för att vara säker på att det här faktiskt går klart, inte som hon, båten där i Suezkanalen som inte gick klart, och gick på grund och för att det inte ska gå på grund i det här med att hålla på att mutas runt om i hela världen så måste man ha ett rättssystem i Sverige då och det handlar ju om det svenska rättssystemet sa då nationella säkerhetsrådgivare Robert Bryan så tjänsthult Ja, minsann. Jaha, och ja, det gick snabbt igång det här med Göran Lambert skulle man kunna säga. Han höll ju presskonferens direkt där och helt plötsligt så kände han sig manad att göra sig till tolk för kvinnliga sexuella preferenser och tyckanden. Det kanske inte direkt är vad man tror, så, men det må ju vara som det är med den saken. Han gör ju i alla fall någonting som bäddar för att det här kommer att eskalera. Och anledningen till att eskalera, det är naturligtvis att belysa att det förekommer, eller föreligger då korruption, eller korruptiva inslag. Eller vad man nu ska kalla det för i de här sammanhangen, det är trots allt inte olagligt förmodligen till så stora delar ännu. Men vi ska inte ha det så framgent, det är helt säkert. Jaha, det är jättespeciellt att Högsta eh, domstolen har hållit sig med den här typen av deltagare naturligtvis. Givetvis, det är en av landets genom tiderna mest kvalificerade jurister. Han är inblandad i ett och annat litet case där det har varit tveksamheter. Man tar till exempel kvickmålet och så vidare. Möjligen är det så att Göran Lambert har rätt i en rättslig mening, så, men det beror ju på i så fall att en lagstiftning, den lagstiftning som gäller kanske inte är vad folk i allmänhet föreställer sig att den ska vara. Och Det kan ju vara en aspekt. Att belysa det här på en annan är naturligtvis personalsammansättningen, om de här individerna har en, så att säga, en moralisk grund som åtminstone kan bedömas inte vara nere i diket utan helst ska vara lite höglänt sådär. Men det är naturligtvis så att svenska jurister är inga större filosofer. Så är det. Å andra sidan kan man säga att de ska ju vara blinda i den meningen. Det ska vara lika inför lagen. Men problemet med den här blindheten, det är när man liksom inte ens har ledsyn. Så man vet åt vilket håll man ska gå på gatan. Det är ju liksom där det ligger. De får inte vara så blinda så de inte ser någonting alls. Och det är väl lite så, det är gjort baklänges. Och ja, Kina och Ryssland tycker att det är för jävla dumt det här med ja, FNs säkerhetsråd. Och såklart är det det. Mycket av det geopolitiska spelet har en tendens i alla fall att, till, i alla fall till synes då, kanaliseras genom FNs säkerhetsråd. Det här är ju en genomkorrumperad organisation och struktur och den måste renoveras från grunden i princip. Det här är ju någonting som sitter i väggarna där också. Det är precis som Israel. De är ungefär jämngamla i de här. Det är naturligtvis samma spelare som har etablerat de här grejerna såklart. Den skandinaviska påverkan är, som alla vet, och som jag är tacksam för, att alla ni från Norge skriver om hur det här har gått till med Trygve och de här familjerna som har verkat inom norsk inrikespolitik och utrikespolitik. Det är viktigt. Det är viktiga uppgifter ni kommer med och vi är tacksamma för det. Det är jättebra helt enkelt. Kina och Ryssland tycker att det här med säkerhetsrådet är lite elgest helt enkelt. Och det kan man väl inte säga så mycket om. Det är så. Här hemma har vi småttigheterna också då naturligtvis. Att SDs islambråk kan vara strategi inför valet. Och ja, man får väl nästan utgå ifrån att en rätt snabbt växande andel av den svenska befolkningen nu fattar att den här jävla kulissen med migrationen är naturligtvis någonting som grundar sig på ekonomi i grund och botten. Och så att säga, det moderna kriget består av vad det består av. Och migration som så att säga, grundläggande komponent i det, det finns inte. Det har liksom ingenting med det att göra. Alltså, det är informationshantering, ekonomi och kinetisk militärverksamhet Det är, det står inte, det är inte migration där. Det är en underdel, Jag så säga en vidare del av det här. Det är en konsekvens av det här andra. Men att se det som en grundläggande grej? Nej, så är det inte. Men alla kan se att det här används politiskt. Det kan alla se. Det är inte svårt att se. Och det här blir helt plötsligt väldigt tydligt när Aftonbladet håller på så här. Faktiskt. Och ja, det är väl ingen som på allvar tror att... Ja, nu ska vi inte ta Björn Söder igen som exempel på hans, så att säga, ekonomiska bildning eller vad vi ska kalla det för. Utan vi, vi kan väl hålla oss till Jomsoff eller Åkesson. Och det, här. det är väl ingen som på allvar tror då liksom att det här är några stjärnor på geopolitisk analys. De får ju de uppgifterna av de människor som man i bästa fall får de, de uppgifterna av de människor som faktiskt gör analyserna. Det är ju absolut bästa fall. Men, men jag skulle säga att de är nog inte ens betrodda med det. Alltså. De sitter nog en bit ja, längre ner på den näringskedjan helt enkelt. Och det blir ju extra taffligt naturligtvis. Det, det där det är liksom ja men då så. Alltså. Då, ja, och så vidare. Jaha, i USA så har man idéer om att... Och det är klart, man måste säga att den här Blinken, han är fan rätt bra alltså. Det är, det är bara så alltså. Och, ja, och det militärindustriella komplexet och NATO kan naturligtvis inte beklaga sig över att det... ja... USA kommer ju alltså införa sanktioner mot Indien för att de köper det här 400-systemet då. Och det, det kan man ju säga är lite sådär, amerikanska försvarsministern han ligger ju på alltså. Han är ju en bra kille helt enkelt. Så han gör precis som eh han inte förväntas göra av de som har röstat för att han ska bli försvarsminister. Det är det liksom. Ja. Och han säger till exempel så här att vi har länder som vi samarbetar med då och då och då som har sovjetisk, eller ursäkta mig, rysk utrustning som de förvärvat genom åren och vi uppmanar verkligen alla våra allierade och partners att ja, sluta använda utrustning från Sovjet eller ursäkta mig, rysk utrustning. I vissa fall var det, det var Ja, sovjetisk utrustning för de köpte den för så länge sedan och, och så vidare. så här och ja Det blir väl utmärkt då om man säger så här att ja, Indien där och sen blir det ju bra då att USA sitter ihop med er liksom fortfarande då. Så där och ja så att det går, håller på lite, lite knackigt för Investorsfären i Kina, det framgår ju nu liksom sådär med, med H&M och de här grejerna. ja, Alibaba och så vidare. Det, det har ju hänt någonting sådär. Alltså det, det är uppenbart så. Och, och nu verkar det vara så här lite på gång i eller i Indien också. Och, och som sagt, vi var ju inne på det från början här med, så att säga, vad det är för någonting i Indien i de här sammanhangen. Och det är naturligtvis någonting som har funnits där väldigt länge. Och det, är så att det sitter i kulturen där sedan mycket, mycket längre tillbaka. Och ja, nu är Telefonerna har ju varit där sedan i slutet på 1800-talet, så det kan ju ha en del i det, kanske. Vad vet vi om de här sakerna? Vi får väl fråga våra politiker kanske. Ja, Leif G.W. Persson och Göran Lamberts det är ju två riktiga juridiska giganter i det här landet. Själsligt sett så kan man väl säga att eh, befolkningen hyser nog inte samma beundran riktigt tror jag nu längre. Det är väl ingen som har riktigt missat att eh, Värdelävs Leifs beundran av Mammon, den eh, saknar inga brister, helt enkelt. Ur ett moraliskt perspektiv. Han är inte helt seriös, kan man säga, i de sammanhangen. Han gillar pengar, eh, ganska mycket. Ser ut som. Och det är ju något svenskt naturligtvis. Och, men man kan ju tycka att de rollfigurer som medierna väljer att hålla upp. Kanske inte med någon stor nackdel. Skulle kunna vara lite mer. Eller i vart fall ge ett lite större intryck av att vilja vara samhällsbärande. Alltså den moraliska disposition som förmedlas ska kanske inte ge sken av att man tycker det är skitviktigt att tjäna pengar. Ja, sköter själv och skit i andra naturligtvis, då är det ju så. Men, men det, själva det argumentet är inte sådär riktigt hållbart längre. När de flesta ser att samhället kollapsar och att det helt givet beror på just det synsättet. Och när Leif GW då börjar attackera Göran Lamberts och kallar honom för jävla fåne i Aftonbladet. Då är det ju både lite av det ena och det andra i det här. Och det blir ju bara bättre också, ska vi kunna konstatera här. Och, men som sagt, det ska till två stycken sådana för att dansa. Och den dansen ska gå i mediernas regi i det här, Eller tvärtom då naturligtvis. Men i alla fall, det ska se ut så. Det är Göran Lamberts och Leif GW och bildvalen är vad de är hela tiden. Och eh, ja, det ska belysa vad det ska belysa. Och eh, det svenska rättssystemet är naturligtvis en bärande del när de här träter om vad det än må vara. Alltifrån svampsoppa till lalala. Eh, ja, nu är ju då naturligtvis i, lite sådär, i de här sammanhangen kan man ju säga så här att när ja, Göran Lambertz knallas, kallas för, i medierna för knullkungen, då är ju, känns ju inte riktigt eh, Leif GW som har är på samma bana. Va? Det är ju svårt och det verkar ju svårt att tro med Göran Lamberts också, men det är i alla fall svårare att tro att ja, Leif GW har en eh, sån situationsförståelse för just det epitetet. Då. Det kan man ju kanske tänka sig. När det gäller Kina, för det lite, blir ju tillbaka till lite det sådär och ja, det är fullkomligt häpnadsväckande att det finns svensk inblandning och dessutom slavarbete, typ med IG Farben och de svenska bolagen i Tyskland och så vidare. Ja, eller då H&M då de här solpanelerna då som produceras i Kina, där har man då ja, tydligen har använt sig då av Sån slavarbetskraft och de här har ju då kopplingar till den här Xinjiang-provinsen och där hånbutiker fick stänga då. Och, ja, det är ju inte vilken firma som helst, det är ju en ganska rejäl firma då som är känd annars för sina framgångsrika energiaffärer och ringa samverkan med Clinton Foundation då till exempel. och Ja... Eh, och dessutom den nya amerikanska energiministern också insyltade det där. Och de är ju släkt också för övrigt, hon och med Olofsson, eller jag men hennes man i alla fall. Och, och den här energiministern är släkt. Eh, ja, och alla solpaneler har kopplingar till xinjiang provinsen på ett eller annat sätt. Och det här är ett problem för hela industrin och egentligen för hela Europa, säger Vattenfalls hållbarhetschef Annika Ramsköld, som en dåre och i sitt försvartal då naturligtvis av det här. Och eh, det är väl mycket speciellt. Det är så att de här uigurerna, de har då, den muslimska befolkningen där, har förts bort till omskolningsläger och eh, ja, då hävdar kinesiska myndigheter att det handlar om arbetsmarknadsprojekt. Vi undrar försynt, vad sa man ifrån Berlin när man när de kallade de här... Vad gjorde man då? Var det arbetsmarknadsprojekt på den tiden också? Analogin är ju liksom inte skitsvår att göra. Det tycks vara... Och dessutom tyckte det var samma gäng liksom på något vis, som är i det här. Är inte det märkligt? Att man använder någon form av religion då, för att skapa en indelning som man sedan exploaterar för enskilda nyttomaximeringsintressens vidräkning. Men det är väl ändå ett mönster, eller? Lite grann kan man väl tycka. Ja, och ja, det är jätte speciellt med och svenskheten och vad är det mest svenska av allting? Jo, det är Mello. Och Pride. Och sådana här grejer. Det är ju svenskt. Det är det mest svenska. Och eh, det är ju inte vad vi svenskar kanske identifierar oss med men i omvärldens ögon så är det någonting som är väldigt så påtagligt. Det är som omvärlden uppfattar oss och för att sätta lite krydda på tillvaron i svenskheten, så säger man då från ryskt håll nu och lagstiftare att eh, Ryssland skulle dra sig tillbaka med sin deltagare då, Manisha från eh, revisionslagen Därför att det är en politiserad tävling som eh, ja, förespråkar LGBTQ. <laughs> det är snart alla konsonanter där. Ah, ja. Vem vet, det kanske är numerologi inblandat. Mm. Vi håller lite på den utredningen om det här vad, hur, de, hur man gör för att lura folk i de här sammanhangen. I Norrland har vi ett Indien och anläggningen i Gällivare slukar el. Behöver årligen hela Luleälvens kapacitet. Det gäller då ett tungt industriföretag. Men eh, frågan är väl hur mycket eh, de i Luleå och Gällivare och alla de här egentligen behöver Stockholm. Hur mycket behöver de egentligen Stockholm? Vad är det som de inte skulle hantera själva då? I så mått då? eller alla andra lösningar än den just nu innevarande. Vilka skulle egentligen ens kunna vara sämre? Det, här. det är ju någonting som man måste börja tänka på och det är ju helt häpnadsväckande att höra norrlänningarna sitta och klaga på att no Stockholm skäl alla pengarna. Och när man säger de nu har ni ju suttit här och gnällt då sedan 1650-talet och det har inte blivit så mycket av det här gnällandet ens. Du behöver liksom inte åka till Stockholm och protestera, gör något här istället då. då. Nu ska jag inte uppmana folk att spränga bron över Dalälven, men principen alltså. Vad är det här för någonting? Varför misslyckas något så kapitalt? Ja, det beror på att befolkningen här i, eller i Norrland då är formaterad på det viset. Till mot Stockholmsbyråkratin. Det beror inte på något annat. Och Ygman. Lovar naturligtvis att inte höja elpriserna då som han har lovat att inte göra. Han höjer elpriserna nu i alla fall och bryter det löftet. Och det är skandalöst skriver man då och verkar ju inte som man har begripit någonting från dagens PS då. Vi måste också ta hänsyn till att Anders Ygman och staten förlorat domstolsprocesser och att elnätsbolagen därmed har kunnat höja avgifterna den vägen. Det är faktum och måste tas med i en politisk bedömning. Det viktiga är att nu ta tag i processen framåt. Nu är det ju inte säkert att elnätsbolag är någonting som vi behöver så där skitmycket. Vad sägs om att förstatliga det här skiten? Alltihopa istället. Det är väl vara så då att vinstmaximerande bolag är uppenbarligen enskilda intressen. Det är ju bara så. Faktiskt. Det räcker med att det finns en aktie ute. På privat håll. Utanför samhället. Så är det så. Ja. Och ja, hur det gynnar samhället. Det är mycket oklart. Och den frågan måste resas. Det här, är klart, det här är bara kosmetika för att kunna upprätthålla en fortsatt exploatering av den egna befolkningen. Men om, om man nu inte ens klarar av att se att det är det som sker här på hemmaplan, då, då, kan man se, så då får man passa lite på geopolitiken så länge. Kan man tycka. Och eh, ja... Det kommer att bli som det blir, alltså statsoffentliga utredningen 99.20 och 2003.18 är ganska bra att läsa och känna till i alla fall. Man kan alltid bläddra under innehållsförteckningen och se vad det är och det är ganska så givet att man kommer hitta något man är intresserad av om man är intresserad av politik. Och vad får man då göra och ställa till med för att en skandinav med Stockholmssyndrom ska resa sig upp? Ja, det blir plånboken alltså. Det verkar inte bättre, det går inte att få in förståelsen hos mer människor eller fler människor med mindre än att man ger sig på deras plånbok. Och det är naturligtvis ingen... Ja, vad ska vi säga? Det är ingen lätt uppgift att och liksom frälsa de som är kategoriskt giriga på det viset. Men det är det måste, man måste göra i alla fall. Och då får det ju bli så att om man så ska behöva slå sönder människors privata ekonomi för att de ska vakna. Ja, då kommer man att behöva göra det helt enkelt. Det är inte bättre än så. Ja, det är som sagt de här satanistiska blodstrickande dödskulturerna. De är ju ett pinsamt uppenbart inslag i det här hela tiden. Och de här nu Numerologiska orgasmerna som finns överallt. Det är lite sådär halvtråkigt att konstatera att det går så lätt att leda bort uppmärksamheten på fel saker. Vi delade någonting från Björn Söder och vad ska man säga, han pratade om att de övriga partierna har nu valt att slussa ut 150 miljarder svenska skattekronor för att finansiera misskötta ekonomier i öst och så vidare. Jag vet inte. Vi kan säga så här. Det är långt ifrån fundamenta på det ekonomiska problemet. Som liksom... De här skapas ju ingenting. liksom Vad, vad är problemet? Och, och, ja, räntekostnaden då eller? Jaha. Hur stor är den då? Alltså... Det är möjligt att han inte är så att säga bestyckad för mer förståelse än så. Men eh, det har vi i alla fall så att säga, lagt upp filmklipp på när han får förklara sig, då att han antingen begriper eller inte begriper. Men ja, det är rätt länge sedan, så han borde ju ha kunnat fatta något på den långa tiden. Men det vet vi ju inte hur det är med den saken egentligen. Och eh, ja, det här med numerologin, det är ju lite tråkigt. Och den här båten sitter där den sitter och som vi sa förra gången, vi vet ju inte riktigt vad den var innehåller heller. Det finns en rad olika aspekter på det här som inte, i så att säga, vi kan inte riktigt bedöma det på det viset. Det vi kan, kan, kan hantera i alla fall, det finns ju det här rederiet som håller på med det här, sitter ju faktiskt, ja, rätt så väl kopplat till de här som håller på med diesel elektrisk framdrivning då, eller ABB som det också heter. Och vad det innehåller de här containrarna, det vet vi inte riktigt. Men att det finns ett signalvärde i att blockera CUs-kanalen, det är helt säkert. Och ja, det är ännu bättre naturligtvis när man från, ja, vad ska man säga? Det är lite sådär helt enkelt. EUs utrikesminister, han heter Borrell. Han eh, tycker till ännu värre det här och han får ju liksom ja, John Bolton att framstå som ja, någon liten eh, snöflinga eller sådär. Det här är helt otroligt faktiskt att eh, man kör upp det här så här och eh, vis, det säger ju att vi är ju långt framme i det här alltså. När han eh, han säger så här, ja enligt Borrell då alltså, så försvinner Moskva från så kallade europeiska världen och blir mer och mer ett auktoritärt land. I synnerhet noterade Eurokraten cyberattacker, desinformation och den påstådda förgiftningen av oppositionsfiguren- Alexej Navalny som exempel. Borrell nämnde dock inte den växande auktoritära trenden inom NATO-blocket, den amerikanska regeringsfinansierade NGO Freedom House, som har medvetat att fem av länderna i det här, då då. Ja, inte anses vara demokratier. Albanien, Ungern, Montenegro, Nordmakedonien och Turkiet. Alltså det är ju nästan som coronavaccinering och årsgränsen 65. Det är, ju, vi är på den nivån här också, även på geopolitiken. Så det kan inte vara oändligt långt kvar, helt enkelt. Och ja, eftersom man inte klarar av att vinna på slagfältet mot Ryssland då, så försöker man då på det mentala planet att vinna de här krigen, då har man, så här, går man och väljer man att säga då och det är, ja, varnar man då för en ny typ av krigföring som har utvecklats och eh, det är från rysk sida då, det är att förstöra självmedvetenheten och för förändra den mentala civilisationsmässiga grunden för fiendens samhälle och, eh, ja, det är vad man försöker med mot Ryssland, alltså nu, från västsida Och eh, vi kan väl säga så här, den svenska mentala befolkningsmässiga dispositionen måste ju närmast betraktas som ett globalt massförstörelsevapen med livsfarliga spridningseffekter ur det perspektivet. Alltså, vi är det land som blir utsatt för Axel idéer om hur man ska kufa befolkningen till evig underkastelse. Det är ju inte att skapa några upp, ja, fria Självständigt tänkande, själsligt medvetet medvetna individer. Det är det ju inte, det är precis tvärtom. Och det här är någonting som kommer upp och det är någonting som ventileras i en allt större utsträckning. Det har aldrig funnits förut i mediala sammanhang, i något som helst sammanhang faktiskt. Och här hemma har vi då plånboksbusiness då i vanlig ordning. Det viktigaste för en svensk som tror att det går att äta pengar. Och ja, det går ju bara så länge helt enkelt, men sen går inte det heller längre då. så Och Swedbank kommer inte att driva skadeståndsprocess mot Bonneson då och så vidare. Och aktiespararna vill att det ska bli en sån process, men nej, säger Göran Persson då gänget. Det är inte aktuellt. Och dessutom beslutar då stämman att arvodet till styrelsen ska höjas för ordförande Göran Persson med 210 000 kronor till 2 840 000. Ja, det är ju vad det är och så väljer man in då den här jävla sopan Annika Kreutzer och journalisten och privatekonomen i styrelsen dessutom. Vad kan möjligen vara meningen? Det opinionsbildningssyftet, det opinionsbildningsmässiga syftet bakom en sån artikel. Vad kan det vara? Ja, det måste vara att göra göra en och Annika Kreutzer populära och få folk att älska Swedbank. Det måste det ju vara. Det måste ju vara så alltså. Det kan inte vara något annat faktiskt. Ja, och amorteringskraven återinförs då och det är väl så hårt som Stockholmssyndromet sitter att man måste se till att haverera människors ekonomi i en större omfattning för att få dem att begripa vad det här är för något. Och att så länge de sitter och ser till sin egen situation så blir de en belastning för samhället. De måste se till samhället i en tillräckligt stor omfattning för att samhället ska kunna bestå. Det är ju inte sådär jättesvårt att räkna ut egentligen, eller förstå att det är så. Men det går lite trögt kan man säga. Och för att koppla ner till Israel så blir det än mer uppenbart vad det här är för någonting och det här med Stora Israel-grejen som vi har kört då under, ja, Åratal, många år. Att det är då det sättet man kan lösa det där på. Och nu har det blivit så jättekonstigt faktiskt. Så här att... Och det här är alltså i Svenska Dagbladet då, som inte kanske är den mest investorkritiska publikationen på den här planeten. Där skriver man så här att... Det kan tyckas konstigt att en 47-årig tandläkare och islamist från Galileen överhuvudtaget ställer upp i ett israeliskt val. Men Mansour Abbas har länge förespråkat en ökad politisk integrering av araberna i det israeliska samhället. Jojo! Jo. Mm. Ser man på ja! Det var konstigt. Och även uppmanat dem att rösta på judiska partier om det är så. Mm. Ja, ja, de ska inte rösta efter religionen alltså. Han har till och med uppmanat araberna i det israeliska samhället att rösta på judiska partier. Vad kan han tänka på? Vad kan möjligen vara baktanken bakom det där? Ja, en grundläggande orsak till det är att han vill förbättra levnadsvillkoren för landets araber. Mm. Ja, ja, det ser man. ju. Ja. Jaha, vad konstigt. De utgör 21 procent av Israels befolkning och bor huvudsakligen i dominerade städer som ofta är eftersatta. Åtta av Israels tio fattigaste städer är arabiska. Jaha. Ja, ja, det var ju konstigt. Ja, det är ju lite komiskt faktiskt att man ändå har religionerna med i det här. För annars skulle det ju skita sig, då skulle ju folk slå bak ut. Det är så lätt det går. Man måste fortfarande ha med dem i det här. Och det är patetiskt. Det är patetiskt och ingenting annat. Det är många vill krama sina vanföreställningar till döden helt enkelt. Det är bara så. Facebook säger att man har tagit bort, ja inte vet jag, var, det, det var en miljard såna här bluffkonton. Och som sagt, det är inte så att Donald Trump och de här har missat den roll som internetjättarna spelar i de här sammanhangen. Så är det inte. Det har de fullständigt klart för sig och det ligger med i kalkylen bland de parametrar som ska inverka på det här. Sverige fortsätter med AstraZeneca, men bara äldre drabbas, skriver man då. Och ja, det är väl ja, bara för personer som är över 65 år. Eh, häromdagen så var det ju tvärtom, men det kanske inte gör så mycket numera. Men folk kanske inte bryr sig ändå, vem vet? Det är i alla fall så. att... Volvo stoppar produktionen på grund av den globala bristen på halvledare. Möjligen finns det halvledare i de här containrarna också till exempel. Det kan vara en sak. Och, ja, det finns massa olika bolag som tillverkar de här halvledarna. Det finns mycket sån produktionskapacitet i Kina. Bland de företagen så finns det bolag som har samäganden från utlandet med den kinesiska staten och så vidare. Det är bara vad det är och det exponeras allt mer tydligt. Man börjar åmas i svenska medier då eller Sveriges Radio för att hundratals containrar på väg till Suez, eller till Sverige från Suez, eller på Suez-fartyg ska jag säga, är då Sitter fast i sanden där och så kör man runt några små traktorer här och det är lite tjusigt faktiskt. Sådär och för de som håller på och snackar om det där att skaffa fler grävskopor och så vidare till det här. Ja, man, man kan väl säga att det får nog grävas en del. Den, den, går, stiger, den går inte ner för bara 50 cm under vattenytan, det är lite längre ner faktiskt. Det blir en del grävande där faktiskt om du ska, faktiskt. Och ja, det är som det är. Det är lite halvspeciellt. Det är naturligtvis vidlyftiga spekulationer i olika sammanhang på och kring hur det här innehåller en massa olika signaler som kan tolkas hit och dit men fortfarande är det precis som jag sa, där de försökte med vokaler och konsonanter för att visa liksom att det här med numerologi, det är en liksom förledning och vipps kollar alla på det där istället. Och kommer inte ens ihåg att det inte stämmer med antalet vokaler och konsonanter som man har skrivit. Det, det är som helt makalöst alltså. Och det är lite grann så här också. Vad, vad är då liksom krigets fundamenta? Vad är de här funktionerna för någonting? Vad är... är... Ja men absolut, det kan vara... Det kan, som vi sa ju förra gången. Alltså, vi får verkligen hoppas att det inte är en massa människor i de här containerna Men är det det, så är det ekonomiska skäl som de håller på med anledningen till det alltså, att de håller på med den här traffickingen. Det är det. Det är inte satanism och inte blodtörst och religion och så vidare. Och så vidare. Och ja, det här är det största folkbildningsprojektet i mänsklighetens historia. Det är fint att vi är med. Och här hemma uppmanas finnarna, eller finnarna Finland rättare sagt, och i Norden då i alla fall, så uppmanas finländarna att ställa in hemmafesterna och eh, det är dags att sitta ensamma nu och Ja, hur roligt det är att bada bastu, det vi får väl se. Men det kanske är så. Svensken behöver få en spark på pungen kan man ju säga, men genitalierna heter det då, ska vårda mitt språk. Och ja, eller plånboken då, är det naturligtvis egentligen. Och finnarna kanske behöver sluta bada bastu tillsammans för att komma på att det är någonting som inte är riktigt rimligt i allt det här. Så. Men vi får väl se hur mycket som krävs. I Östergötland så finns det en politiker som heter Staffan Danielsson. Han lämnar Centerpartiet. Han är inte förlåten för att han hade rätt om migrationsfrågan, säger han. Det, det, det slår vi ett förslag för, där, för vi tror Staffan Danielsson begriper lite mer än så faktiskt. Vi tror att han har flera tankar bakom det här än vad som visas upp. Att det inte är så banalt det här med SD och sånt där. Det, ja, faktiskt. För att göra det hela lite ännu dummare. Vi har ju pratat om den här Bullet-In då. då kulan in i mediekollektivkroppen Och eh, vi har räknat upp de här jävla trallgökarna som in, ingår i det här gänget. Typ, ja, det är en kronologi på dem som man skulle välja om man tyckte var några. Det, det är band Slimberg och de här som fattar men det går ju liksom inte. Ja, det skulle inte se seriöst ut om det var han och, och ja, Wolfgang. Det passar inte in där. Det, det skulle inte se så bra ut. Men i alla fall. Nu blir Per Gudmundsson ny ansvarig utgivare på Bulletin. Jaha. Det ska rivas så folk förstår det här. Det är helt uppenbart. Det är bara så det är. Och ja, det... Trist historia. Bank of Jamaica ja, annonserar att de tänker e-currency eller e-valuta då eller e-mynt då. Och, eh, någonting måste hända nu i det ekonomiska sammanhanget och då är det bra att ha det här förberett. Och eh, Sverige är vad de är. Det är bara att säga det att folket kommer inte reagera. Det är väl den bedömning man synes göra då. De kommer inte reagera förrän det drabbar dem, helt enkelt. De vill inte göra någonting för samhället med mindre än att de är drabbade av det innevarande läget. Så mycket samhällsansvar är den svenska befolkningen beredd att ta. Och det ska man sätta ur perspektivet av att man kan bara vinna så mycket som man är beredd att satsa. Det är bara så. De som tror att den här förändringen främst syftar till att göra dem rika, de kommer att bli besvikna helt enkelt. Så är det bara. Och det kan inte bli på något annat sätt i det här valutasystemet. Och eh, ja, det är just klart att även om det är snedfördelningen som är problemet, så den här materialismen som ledning för, eller filosofiska materialismen som ledande funktion för samhällsbildningen. Inget vidare faktiskt. Kina tycker att det ska vara globala regler för centralbankers digitala valutor. Det kan man väl säga. Det är som sagt de här clearing kommer att sköta det här hur lätt som helst med hjälp av kvantumdatorer. Det är inga som helst problem. Det behöver ingen, så att säga, renoveringsexpert för det tyska banksystemet som sitter som chef för naturleveranskommittéerna och hundra miljoner andra kommittéer, men alla andra kommittéer som fanns också, höll på att säga. Det är som det är och det kommer att bli väldigt bra. i det lilla ännu mindre perspektivet kan man ju undra, när Göteborgs-Posten skriver så här misstänkt hormonstörande ämne i bästa diskmedlet. Ja, men det är ju lite fint faktiskt och då, då måste det ju väl ändå bli så att människor blir sjuka av de här hormonstörande ämnena då och ändå så väljer man att ha kvar dem i diskmedlet. Det är ju fantastiskt. Det måste innebära att efterfrågan på diskmedel måste alltså öka på grund av de hormonstörande ämnena då, om man ska se det så det säga en rak analogi i alla fall. Eller också kan man ju tänka sig så här att den här diskmedelsindustrin kanske har någon form av ägande, bakomliggande ägande så att säga, som tar någon form av synergieffekt, att folk blir lite krassliga av de här hormonstörande ämnena. Man skulle kunna tänka sig att det är så i alla fall. Men, men, då är man ju konspiratoriskt, men det är vi ju med viss stolthet numera. Inflationen faller nedanför centralbankens mål då. Lite överallt faktiskt så där. Det ska jag inte, säga, inte bara på ett ställe utan det är faktiskt på fler ställen. Och ja, vad beror det på då? Som sagt, allt mer pengar går åt till att betala den ständigt växande räntekostnaden. Så är det bara. Det är ju SBAB som säger att... Därför säger att eh, boräntorna kommer att stiga snabbare än väntat. Ja... Ja, man kan ju säga att det är ju liksom... Det är ju rätt många som kommer må dåligt när, så att säga, om räntan kliver upp till 15-16 procent på en gång. Eller varför inte 20 eller ta 50 eller... Fast det kanske inte blir riktigt troligt eller trovärdigt men det, det är ju så att säga... Ja. Det kommer att höjas räntor om det behövs för att människor ska förlora ekonomin så att de engagerar sig i samhällsutvecklingen och sin egen förståelse av omvärlden och den nationella ekonomin minst. Så är det. Det är vad som krävs nu, ser det ut som och det är väl svårt. Göran Persson, han tycker att det här är jättedåligt med bolånetaken eller så här att man måste ha kontantinsatser och såna här grejer. Det är spel för galleriet och stacklet. Det biter big time just nu. Det är liksom ingenting att be för det heller. Det knyter ju ihop som vi ser allihopa. Det konvergerar duktiga tag. Och eh, ja, vad ska man säga? Sussex-paret där, de eh, blir ju då ertappade med att fara eller ha ett något lättsinnigt förhållande till sin beskrivning av verkligheten. Och naturligtvis är bildsättningen då tillsammans med en, eh, ja, vad ska vi säga? I, eh, ja i sammanhanget eh, ungdomsentusiastisk eh, medlem i det brittiska kungahuset. Så kan vi säga. Det är monarkipopulariseringsinsatsernas nya höjder vi kommer till. Det ska vara så med kungahuset nu för nu, är det som det är. De har gjort sitt och eh, här i Sverige har vi fortfarande problem med att ha så att säga, något för begränsad syn på tillvaron och naturligtvis när vildsvinshuven lägg, läggs på koranen då är det bara så att då skriker vi heja Hammarby! Det är ju faktiskt inte så mycket annat egentligen, det är bortom korkat. Boris Johnson vet hur man vinner, eller vet hur man spelar för att vinna. Han behöver gå och klippa sig, så att man ska ha frisörsalonger utomhus då. Och sen ska han öppna pubarna, men då ska han öppna inomhus. Ja, det är ju... Ja, men alltså ändå. Det är så. Det är ju lite tjusigt sådär faktiskt, men nej. Det landar inte. Eller det lyfter inte, vilket man vill alltså riktigt överallt ännu. Och när, ja, det blir bara bättre naturligtvis. I Sverige kommer då Expressen med Han kallas knullkungen och ett av de här donnorna som har varit insyltad i det här då hon bor på skyddat boende och eh, nu måste man trumma upp det här en gång för alla. Alltså det ska inte vara något smygmitoande så här, utan det är faktiskt svensk rätt som ska gälla efter det att den är reviderad till någonting som kan vara värt namnet i alla fall. Inte som nu alltså. Det går inte. Det är så värdelöst som det blir just nu. Och eh, det är naturligtvis eh, skitseriöst då när Leif G.V. då har riggat till sig då och till och med friserat sig lite. Lite grann i alla fall och satt på sig, ja Kavajen och västen då. Och det här är ju det är fan lite komiskt alltså. Fast det, det har inte Leif GW aning om, det kan jag inte tänka Men de har förbjudit Burberry i Kina. Och Burberry är ju ett sånt här klädmärke då, man kan säga. Och har ett tyg och tygmönster då, som är lite speciellt sådär. Och minsann, om inte Leif Kevi har satt på sig det dagen till ära här. Och då säger han ju då om Göran Lambert står naturligtvis i den här De juridiska jättarnas kamp. Eller rättare sagt, ja, de moraliska dvärgarnas kamp då. Vilket man nu väljer att kalla det för. Och eh, ja, juridik utan moral, va, det, är ju, det blir vad det blir. Alltså, det, men eh, ja, hur som helst, det får hållas i alla fall. Det handlar om folkbildning. Det är vad det handlar om. Och eh, det är ju lite sådär äh, speciellt. Och eh, han uttrycker sig specifikt om att det är obegripligt att en sån som Göran Lambers kan sitta i svenska högsta domstolen, det anstår ju inte det här landet. Men det är liksom, att säga att det här landet skulle ha en bra högsta domstol, eller att vi har en vana, ett, ett högstående juridiskt system, ett kvalificerat juridiskt system, och så här, det, det, det går ju liksom bort. Va? Det, det är ju inte nära ens, det finns inga moraliska sätt att kvantifiera de här juristerna, utan det, de, de är ju så att säga blinda. Va? Det ju, men moral behöver de ju knappast ha, och därför blir det ju som det blir också. Naturligtvis. Och, och Det är ju någonting som Nordkorea, alltså enligt Leif GWs förmenande, så är det då Göran Lambers någon som faktiskt skulle göra sig i Nordkoreas högsta domstol. Det, det kan han gå med på och sådär. Och, ja, det säger kanske mer om Leif än något annat. Men som sagt, det är lika fullt så att både det juridiska systemet och de här två lökarnas moraliska disposition ska exponeras för vad det är. Folk måste förstå mer än vad de förstår idag. Och det är själva poängen med det här fortbildningsprojektet. Och med det, kära vänner, nu babblar jag rätt så länge, vill jag påstå. Och eh, ja, det är väl som det är också. Och eh, ja, jag pratar ju fort i alla fall idag, så jag fick mycket sagt. Men eh, som sagt, stort tack för era insatser. Tack för att ni stödjer oss på Swish och Patreon, att ni eh, hjälper till med den här kanalen, att ni fördjupar er på karlnordberg.se och att ni följer telegramtjänsten. Det är bra. Och ja, vad ska jag säga? Det blir ju en fantastisk tid som kommer, som ni alla ser. Det kommer att bli riktigt roligt och jag är jätteglad och jag är jättetacksam för att jag får göra det här tillsammans med er. Det är en otroligt fin upplevelse. Och med det så önskar vi en trevlig fredag. Och sen hoppas vi att vi får fint väder nu i ljuset från verkligheten. Och vi kan vara helt säkra på att nästa vecka kommer att bli mycket speciell. Och med det då sagt då, eh, trevlig fredag.